plus att du kör in i hamnen i Simrishamn. Och så stannar vi och sen är från Eta, eller vad ni gör vad ni vill, under en timme så åker vi igen. Får du nog hänga med och sätta på den nu? Blir det bra? Ja, tvärs är vi i konserthuset. 4 minuter sen åker vi. Skulle du köpa idag då? Hörs när man pratar också? Ja. Så du... Det är en sillast av honom. Gör hold time. En mjuklass. Vilken lunch. Vilken lunch? Jag ska ha en... Men vad säger du för någonting? Det är ingen lunch. Vad har du då? Har du kulglass? Ja. Ja, då tar vi kulglass. Ja. Vad kul. Vad kul. Då... Vad har vi för smaker då? Jaha. Jag får komma in. Var går jag in? Gadå, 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 gadå. Jo, du har en sån här grafisk, jättebra. Vad ska du ha? Jag tar en sillamacka istället. Ja, har du en sillamacka? Jag tar det här bort. Ja. Ja, just det. Ja, det är inte varje gång vi är med på bröllop. Nej. Eller hur? Nej,